UPF nomor 4 ton en dan druk ons ek kohon x op het 2 plus a plus 4 parenthes multiplicer met x plus parenthes b plus 5 en likom 0 har lösningen 1 och negativ 3. Bestäm a och b. Så vi får använda första x-värde då. Så har vi 1 upphöjt till 2 och därmed a plus 4 parentes. Plus här med 1 och därmed b plus 5 parentes. Är lika med 0. Förenklar vi. Så har vi 1 plus a plus 4. Det är bara 1 där så ingen betydelse. Plus b plus 5 är lika med 0. Och då blir det a plus b plus 10 är lika med 0. A plus b plus 10. Okej? Okay? Ja. Eller så tar vi båda led med 10. Så får vi a plus b är lika med negativ 10. Kallar vi den för ekvation 1. Den andra så har vi negativ 3. Så har vi negativ 3 i kvadrat. Och därmed a plus 4 multiplicerar med negativ 3 plus b plus 5 är lika med 0. Parentes där också. Förenklar vi så får vi 9 addera med, nej inte addera med, subtrahera med den här gången. Multiplicerar vi in negativ 3 så negativ 3a och sen negativ 12. Precis, plus b. Plus 5 lika med 0. Förenklar vi. Så negativ 3a. Addar med b. Vad blir det? 9 minus 12. 3. Minus 3. Lika med 0. Är det sant? Va? Vad sa jag? 9 minus 12, 3. Det var den jag blev förvirrad. Vad sa jag? 9 minus 12 är negativ 3 plus 5. Det blir 2. Precis. Minus 2 där, minus 2 där. Så har vi 3a plus negativ 3a plus b är lika med negativ 2. Så har vi negativ 3a plus b är lika med negativ 2. Så om vi multiplicerar den här med negativ 1 så får vi minus a minus b är lika med 10. Sen har vi negativ 3a plus b är lika med negativ 2. Jag, ja precis. Jag trodde det jag gjorde för. Minus 4a är lika med 8. Så har vi a är lika med negativ 2. Då har vi hittat redan. Vi kan använda den här. Så har vi. Där vi båda led med 3a. 3a. Så har vi b är lika med negativ 2 plus 3a. Så har vi b är lika med negativ 2 plus 3. Multiplicerar med negativ 2. Så har vi b är lika med negativ 2 minus. Minus 6. Så har vi b är lika med 8. Negativ 8. Så har vi a. Är lika med negativ 2. B är lika med negativ 8.